Daniel Håkansson, 5-1 hemma mot Västerås. Fin insats. Ja, det tycker jag. Det är gediget bra hockeyarbete rakt igenom. Och ja, ju längre matchen går, ju mer tar vi över och skapar chanser och även gör mål då, så att vi är jättenöjda med den här segern. Ändå gör Västerås 1-0. Tufft att få det emot sig. Ja, det är det ju. Vi är ju i en mental tuff situation i den här serien där vi har tyvärr förlorat två matcher redan. Så att, visst är det så, men jag tycker vi visar prov på den här berömda moralen vi har i gänget. Och vi hade verkligen gett oss den på att göra en bra hockeymatch idag och givetvis vinna med. Offside på deras mål? Ja, den är ju tveksam i alla fall. Det går ganska fort, så det är svårt att avgöra om det är här eller inte. Man får nog verkligen spola fram och tillbaka för att se om det är offside eller inte. Men det visst, vi reagerar ju att det är offside. Men ja, jag vågar inte svära på det. Viktig kvittering i powerplay i slutet på första. Ja, den är ju psykologiskt viktig såklart. Men ja, man vet ändå om 1-0 underläge och mycket kvar på matchen. Så att det kändes ändå rätt okej faktiskt efter första. För jag tycker vi gör en bra första period idag. Och sen pumpar ni på riktigt ordentligt i andra perioden. Ja, vi har en period där vi verkligen släpper pucken och vi har ett bra spel. Vi löser deras press på ett bra sätt och vi kommer även till mycket, mycket bra chanser. Så att ja, det var en kul andra period. Spelarkritik? Jag brukar ju framhäva hela laget när vi vinner också, så att det gör jag idag med. Jag tycker det är kul att se många av killarna som har varit lite åsidosatta på slutet som verkligen steppar in, och nu när de får chansen eller tar chansen så går de in och gör ett jättebra jobb och visar att de verkligen är en del av laget. Och just det här lagtänket är oerhört viktigt i det här läget vi är i nu, att vi alla som är i den här gruppen i det här rummet här inne brinner för Troja och göra jobbet som krävs för att vi ska liksom klara av den här kvalserien. Då blir det lite påskfirande innan Huddinge väntar på måndag. Jo, det blir det ju. Det blir en god påsk helt enkelt. Vi säger stort grattis. Tack så mycket. Idag har vi Flash, Holmström och TT här. Hur är känslan efter 5-1 mot Västerås? Ja, den är grymt bra. Jag som inte har lirat på ett tag och får komma in med de här två känns riktigt, riktigt bra för min del. Så att, ja, vad kul. Vad gör ni rätt idag? Jag gled mest på mitten, hade det gått mest de här två att jobba efter puck, så jag hade en riktigt fin dag idag. Knappt 30. Nej. Jag åkte en gång. Men du gör ett jättefint mål. Ja, det var de också som jagar bort backarna då. De har ju kört över gubbar till höger och vänster, så det är ingen som vågar gå på efter det. Och du fick avsluta målskyttet 5-1. Ja, det var skönt. Som jag sagt innan, alla mål i den här serien räknas ju. Så att tar hellre 5-1 än 4-1. Men det är också summan av när vi har jobbat så hårt hela matchen som vi har gjort och vunnit tillbaka puckar, och Tete står och hugger som jag vet inte vad, då vinner tillbaka den ju. Och då, ja, det kostade Västerås 3 kompositklubbor. Kan man säga. Så att, nej, men det är skönt att göra ett par mål. Absolut. Det kändes verkligen som ni har gett fan på att vinna idag. Ja, det hade vi ju. Alltså, vi är såklart jävligt missnöjda med vår match senast mot Borlänge, och vi har hela tiden sagt, vinner vi vår hemmamatch så har vi en bra chans, och det är ett väldigt bra läge att slå ettan här idag, så att nu trummar vi vidare på detta. Hur var Västerås, tyckte ni? Ja, nej, men de är bra. Det går lite långsammare för dem. De är lite mer så här, vill hålla i puck och styra spelet och så här, och det är ju likadant med oss. Vi vill ju göra detsamma, och idag tycker jag vi gör det bättre än vad de gör, och därför vinner vi med 5-1 också. Och tabellen tajtade till sig ordentligt, men tittar ni i tabellen eller ni bara borrar ner huvudet och spelar? Nej, men det är väl klart att man har koll på tabellen, men det är ju 10 matcher och det är inte läge att hålla på och titta för mycket på en tabell i denna serien, utan man får ju gnuga på liksom, och sen så vet man ju innerst inne hur det funkar och hur det ligger in till. Vi säger stort grattis och önskar glad påsk. Tack. Tack så mycket. Filma ner, visa den. Mattias Nilsson, vi får säga dubbelt grattis. Grattis till 3 poäng och grattis på 30-årsdagen. Tack så mycket. Vad önskar du dig när du vaknade i morse? Ja, det var faktiskt 3 poäng idag. Det var verkligen viktigt att få dem slå Västerås. Så det var skönt.
Och ni gör en riktigt fin insats idag och kom upp i en bra nivå. Ja, det tycker jag. Jag tycker vi kom upp i vår standard. Som vi har gjort på hemmaplan faktiskt ganska mycket. Vi har bra fart under skridskorna och vi snackade mycket innan om folk framför deras kassor. Och det tycker jag vi lyckades också få in lite enkla puckar där. Så jag tyckte det var rätt bra. Vi trycker på riktigt bra i andra perioden. Och ni får utdelning också. 2-1, 3-1. Men sen slår ni lite till ro sen, eller är det Västerås som vill försöka komma in igen? Ja, men slå så tycker jag inte, men de försöker ju komma i kapp och så, men jag tycker vi är inte tillbaka på det igen och ta över också, så det, ja, det var en bra säg. Du som har spelat en bra bit över 600 matcher nu, varit med i kvalserie uppåt och neråt, vad är svårigheten med att spela en negativ kval? Nej, men det är ju att alla som kommer underifrån vill ju slå oss till vilket pris som helst. Det vet vi ju förra året när vi kom underifrån. Alltså, slår de allsvenska lagen, det finns ju inget bättre. Så det är ju att de division 1-lagen vill ju vinna över oss till varje pris. Och det är ju det som är det svåra. Är det en jättestor skillnad helt enkelt? Jämfört med att komma från ettan som ni gjorde förra året? Ja, det är ju helt annat. Alltså det är ju helt att man kommer från ettan, kommer man från en positiv säsong, man har vunnit mestadels, så kommer man från allsvenskan så kommer man ju näst sist eller sist, och det är ju en liten skillnad. Nu blir det lite påskfirande innan serien fortsätter, och ja, blir det lite födelsedagsfirande ikväll eller imorgon kanske? Vi tar det imorgon kväll, sen åker vi till Huddinge på måndag. Vi säger stort grattis! Tack så mycket!